Nu är det dags. Jävlar. Jag hade... Men sluta, nu. Mora. Now we're talking. Den här är ju hyfsat omhuldad. Alla säger till den. Jag har druckit KBSen och den är ju riktigt bra. Nu är det ju CBSen. Det är ju Canadian Breakfast Stout. Den här ligger alltså 12 på världslistan. 12 över alla öl ever. Och jag dömde inte min nominering efter vad nomineringen var, utan vad jag var mest sugen på. Så att uppenbarligen jag är mest sugen på 12 the beer in the world. Japp, så är det. Jag fick ju lite att välja på när jag skulle ge mina. Jag gjorde ju en omröstning på vilken ordning jag skulle ta dem när jag hade ett antal här. Den här vann inte till hennes förtret. Så var det. Men nu är det dags. Ska han inte alltid göra som sin fru säger? Nej. CBS, Canadian Breakfast Stout från Founders. Founders har vi tagit många gånger. 11,6% ABV. Priset här, 77,90. Svindyrt. Men är det 12:e bästa ölen i världen? Ja, då kan man ta betalt. Det kan vara värt det. Absolut. Det kan vara värt det. Absolut, absolut. 45 IBU. Det är en Imperial Stout brewed with chocolate and coffee aged in maple syrup and bourbon barrels. Bara där. Bara där. Och som sagt, har man gjort allt det här och använt, då kostar det mer. Det förstår jag. Då kan man ta mer. Så är det. Men kostar det en öl 80 spänn nästan, då ska det smaka. Men om vi säger topp, top, vad sa jag? Topp 11? 12? 12:e bästa just nu på Rate Beer i världen. Mm. Då ska det vara bra. Om vi säger så här, i min värld, om vi säger så här då. This is a flap massa. Om den här är bättre än dubbel La Bomban, så fäller jag inte ner öronen. Är dubbel La Bomban bättre så fäller jag ner öronen. Så att om ni inte har något klipp överhuvudtaget så kommer ni se mig i... Ja, det blir inget klipp. Jag klipper inte i onödan. Founders, står på. Ja. Så är det. Den här borde vara, alltså dubbla bomban är ju CP bra. Ja. Men den här ska ju vara bättre. Mm, rent så. Vi hoppas ju på det för de pengarna. Ja. Är den här bättre så behåller jag denna CBS, ja, det har jag sagt muffen också. På. Annars så fäller vi ner öronfläpsen. Ja, det blir trevligt skum. Ska hälla lite aggressivare så jag får en bra bild här. Och alltihopa. Så, titta vad vackert. Fy fan vilket skum. Men dubbla bomban är ju inte det skummet. Det kanske kommer. Ja, det gör nog. Stör mig lite på att jag ser... Vad du ser? Jag vet inte vad du ser i ditt... Så, nej, inte där. Nej. Vad ser du som jag inte ser? Tilläggas här... Oj, vilken skillnad. Här var det kaffesump. Den här är jag taggat för ett par dagar, kan jag säga. Vi ska tillägga här, vi spelar ju in två avsnitt i rad här. Så den vi har druckit innan är Omnipolla Agamemnon. Den var ju en söt chocken Håkan. Den var okej, men det var lite för mycket. Den här har jag taggat för, så i helvete så att det här den här har vi bli... inte alls den här. Så det ska bli spännande. Blir det en öronfläpp så vet jag inte, en liten B-go-down. Jag ska inte smaka, dofta. Ska se om det är något att läsa på pavan. Oj, jag dör lite. Fy fan vad gott det luktar. Alltså den luktar ju lite som dubbla bomba. Nej, den här är, har torrare, bittrare doft. Jaha, tycker jag. Den måste smaka. Ja, kör bara, för nu är jag jävligt sugen. Hej på er. Det är så mycket smaker. Vad sa du? Skulle du fälla ner dem om det var bättre än dubbla bomban? Jag tror det. Ja. Om dubbla bomban var bättre så fäller jag ner flätsen. Låt dem sitta uppe. Mm. Låt dem sitta uppe. Jag kände också det. Ja. Men den är 2 grader för varm. Ja. Ja. 2 grader för varm. Och då ska vara ljumna och jag förstår att smakerna kommer fram mycket mer här. Men den här har stått... Inte på golvet, lite på min barglod. Det är lite för öppen, skulle ha stått på golvet 2 grader kallare. Nej. Sjukt gott. Jag vet inte hur jag beskriver det med ord. Alltså balansen.
Och den här bittra kaffesmaken, torra chokladbitter, mörk chokladbitter kaffesumpsdoften som jag kände, den finns, men den är inte alls så sträv, utan sötman häver upp det och blir jättebalanserad. Alltså, här får jag ont för att jag ler så mycket, för att det är så jävla gott. Det jag hade kunnat önskat, för smaken, fylligheten sitter ju kvar. Vi hade väl haft fylligheten om den hade varit 2% bittrare, så det också hade setat på tungan. Då hade det varit... Exakt, för nu blev det ändå en eftersmak av lite sprit. Nej, nej, sötman, inte sprit. Jo, nej, känner du sprit? Vad sa vi, 11,6? Jo, jag känner sprit i eftersmaken. Jo. Nej. Ja. Men jag är kanske kräsnare på det. Vi är så kräsna på så olika vis, så vi kan inte jämföra våra smaker. Men det kan vi, men jo, vi kan jämföra, men det blir inga flaps idag. Jag är ledsen, Daniel. Du slår inte den här med dubbla bomban. Dubbla bomban, nej, är sinnessjukt bra. Jag är så sorry, jag hade ju lagt upp för att det skulle bli så. Men den här då, om vi säger så här, dubbla bomban, jag tror den kostar 49. Och den här kostar 78. Ja, men då är ju dubbla bomban bättre. Är den prisvärdare? Ja, där, absolut där. Ja. Alla gånger. Så två dubbla bomba eller en sån här och två Pripps blå? Alla gånger två dubbla bomba och två Pripps blå för den här. Absolut, alla gånger. Nej, nu var det fel. Men skitsamma. Jo, två dubbla bomba eller den här och två Pripps blå. Två dubbla bomba alltid. Vi kan ju sätta, vad sa vi? Vad har vi kvar, till hundringen då? 80-20 spänn, vad får vi för 20? En Oppegård Amarillo och den här, eller två dubbla bomba? Två dubbla bomba. Även om den är var god. Då är det ju två, då är det ju skönare att börja med en mild och sen, det är gränsfall där. Gränsfall för mig. Nej. Och ni har ju listat ut vad betygen kommer att hamna. Ja. För jag tror jag lödar in dubbla bomban på 5. Om vi säger att den här är bättre. Ja. Jag fitta all the while. Ja, så är det. Så att vi kör. Ska vi höra vad bolaget säger då? Bolaget först. Om du smakar så säger jag komplex. Ja. Söt. Väldigt söt. Ja. Den har mycket kaffe. Ja, men det kommer vi nog till. Rostad smak, inslag av fat. Nej, va? Lite rostad, inte så mycket fatkaraktär. Nej. Det är kanske den man känner sist. Känner igen om spriten fatkaraktär. Spriten finns där. Är det fatkaraktär på den? Nej. Nej, okej. Kaffe. Ja. Pumpernickel. Nej. Fuck off. Mörk choklad. Ja. Bitterrepen är där. Lönnsirap. Nej. Kan inte så att man var lönnsirap? Nej, den är lakrids fudge som är nästa. Så att tänk på det när du tar. Jag ser ju lite lönnsirap, lakrids fudge. Lönnsirap. Jag tycker mer lönnsirap. Tycker inte jag. Nej. Tänk så att lakrids. Mm. Och den här vaniljen kan vi köpa, vaniljen. Men det är väldigt modest. Nej, vaniljen finns där väldigt mycket. Okej, okay, den finns modest. Väldigt mycket. Ja, det är det vita uppe på. Vanilj är inte vitt hur den bakar. Vanilj är den svarta prickan när du ser. Just say. Den här är ju god. Den är bra. Den är sjukt god. Den förra, vad sa? Den förra kostade 70 kronor, va? Den var inte värd 70 kronor. Nej, den här är värd sina 77 kronor. 78. Jag sa ju det. Skillnad. Ja, absolut, ja, men du har rätt. Serveras vid 12-14. Och den är nog 12-14. Men jag hade väl... Okej, då hade jag väl haft... Lite kallare. Nej, men den här är nog kanske då... Ja, men jag vet inte. Den här hade vi... 2 grader kallare skulle den här ha varit i våran. Men det vet ju inte ni. Sällskapsdryck eller chokladdessert? Nej, förstör inte en chokladdessert. Sällskap, njut av den. Bara jättegott. Fuck, njut det. Det är bara jättegott. Ja. Vad han skulle säga. Ja, nej, den är divine. Nej, det var ju skulle jag ha stängt av. Untappt-snittet. Lyssna på det här. 4,46. Snittet ligger på 4,46.
Det är helt absurt. Helt psycho. Rate beer 4,30. 100 still, 100 samlad. Right. Och som sagt var 12 på overall. Det är inte det att det är den bästa av Imperial Stouts barrel agen. Det är 12 totalt. Då gör man bra öl. Det gör man bra. Och en kudos till dem som gör en bra öl. Och vet ni vad? Det är en pony. It's a pony. It's a pony on the etiquette. Och det finns några där det finns någon jävla ryttare och grejer också. Men den är borta. Jag kommer inte ihåg. Det var någon tävling och grejer. Jag minns inte hur det där var. Men, du får allting med ponies gillar jag. Även om de har en unicorn. Eller ja, det där sa ju Cicciolina också en gång i tiden. Men jag gillar även flamingos. Det gjorde Cicciolina också. Förmodligen. Ja. Förmodligen. Ja. Out of track. Ja, nej men det är en femma. Don't go there, just don't go there. Nej, vänta, nu slänger jag ner mina flaps. Nej, men det kan du inte göra nu. Du har ju sagt en sak. Nej, för att det var Cicciolina vi pratade om. Jag kan inte. Mm-hmm. Nej. Ja, jag checkar in den här på 5. Jag kan inte, det bara är så. Priset är högt, ja. Men går du på krogen, ja, du kan få betala 80 spänn för en stor stark. Men vad betalar man för en sån här då? Den här är 160-170 spänn på krogen. Ja, gud, ja, ja. Den finns ju inte. Ja, lätt. Så är det. Skulle jag aldrig göra. Nej, men om du går på krogen och köper en tråkig öl, du kan få betala 70-80 spänn. Ja, på bolaget kan du få den här för de pengarna. En flat up. Varför gå på krogen? Exakt, ja, det är ju typ någon snorkig grisfitta bakom baren vecka ska vara dryg. Och vecka 7 tänker jag göra Göteborg, så att om någonting går på krogen då så kanske jag tittar. Hallå alla Göteborgsbryggerier! Bjud henne på öl och skicka med hem till mäster. Alla göteborgare, jag kommer och tar er. Du får snacka med Nej, det är kanske Dalarna. Det är inte riktigt rätt. Nej, men han som bor där som jag pratar med, Erik. Han är ju Göteborg Nisse. Ja, Erik. Ja. Ja. Han som skulle komma och hålla ölprovning. Fast sen vart inte grisfesten av. Nej, han. Nej. Jag kan utanför. Hålla en ölprovning hos dig, men jag tror inte att det blir helt korrekt. Han får ju bjuda dig på alla. Han brygger egen. Han har en egen bank på gång. Ja. Vi kan hålla en. Ja, nu har vi jiddrat. Ja, exakt. Ja. Vi jiddrar som vanligt när jag är med. I'm so sorry. I'm the jidder of the life. I'm the jidder of your den life. God. Den är god. Den 2 grader svalare, då hade den varit magical. Eller är den ändå, men jag har väntat en hel vecka för att få smaka den här, om vi säger så. Nu hämtade jag de här igår. Förrgår. Det är en hel vecka för mig. Det är en hel vecka för dig, du tänker så. Ja. För mig var det en hel vecka. Nej, men tack som fan Founders. Det är bara att lyfta på mössan. Så gott. Tack så mycket. Ha det bra. Skål. Trevlig. Vad sa vi? Söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Nej, det var lördagsavsnitt det förra. Det här blir ett söndagsavsnitt. Ja, det blir. Trevlig söndag på er allihopa. Hej.